Hej och välkommen till Livs Mindfulness. Idag ska vi göra en kort incheckning. Så jag välkomnar dig att inta en sittande meditationsställning. Du får gärna sluta dina ögon om det känns bekvämt för dig. Och annars så föreslår jag att du ser om det går att mjukna i ögonen och bara låta blicken falla en bit framför dig på golvet. Så kan du ta 3 andetag helt i din egen takt. Känn att du landar här och nu. Kanske blir du för varje utandning lite tyngre ner mot underlaget. Och så kan du börja att uppmärksamma allt som är i och omkring dig just nu där du sitter. Vilka ljud hör du? Hur känns det i din kropp? Vilka känslor har du inom dig? Vilka tankar fyller ditt sinne? Bara observera allt som är precis nu där du sitter. Kanske har du svårt att samla tankarna. Kanske är det mer tyst. Låt det bara vara precis som det är för dig. Du ska observera och notera hur det är för dig just nu. Det är som det är. Det är varken bra eller dåligt. Det bara är. Ibland kan vi fastna i ett ljud, en tanke, en känsla. Se om det är möjligt att bara notera. Kanske sätta en etikett på vad det var du hörde. Och försöka släppa just den saken och öppna upp igen och se vad finns det mer i och omkring dig just nu. Nu vill jag att du på nästa utandning riktar om din uppmärksamhet till din andning och hur den känns i din kropp. Välj det ställe där du känner din andning som tydligast idag. Kanske i näsan. Kanske i bröstet, hur det expanderar. Eller i magen. Så välj att följa din andning på det ställe där du känner den bäst. Och se hur andetagen är. Kan du med nyfikenhet utforska hur just ditt andetag känns när du andas in och ut. Kanske känns det forcerat. Se om det är möjligt att bara låta andningen sköta sig själv. Och du, din uppgift här är att observera den. Att titta på den utifrån. Hur är din andning och hur känns den just nu? Du ska inte ändra den. Du ska bara observera. Och så vill jag att du återigen på en utandning riktar om ditt fokus och återvänder till den här öppna medvetenheten om allt som är i och omkring dig precis just nu. Och se om det är möjligt att hitta tillbaka till den här öppenheten.
Vilka ljud når dina öron i detta nu? Hur är det i ditt sinne, i din kropp? Och nu ska vi avsluta den här övningen med 3 andetag, kanske lite djupare. Och därefter välkomnar jag dig att öppna dina ögon och sakta komma tillbaka. Tack för att du tog dig den här lilla stunden här tillsammans med mig. Du får jättegärna trycka tummen upp om du gillade övningen. Och om du inte redan prenumererar så gör det så att du inte missar några framtida meditationer. Ha det gott. Hej.